I efterplugget den här veckan ska det handla om kärleken och karriären. Vi träffar bland andra skådespelarparet Tova och Figge Norling. Efter plugget tittar närmare på dansbanden. Är det ett jobb att satsa på? Alla har vi någon gång kläckt en grym affärsidé. I kvällens program tar vi reda på hur man går vidare om man vill göra mer än bara snacka. Dessutom hjälper vi dig att hitta den studieteknik som passar just dig. Då mannen gjorde karriär och kvinnan stod vid spisen är förbi. Arbetslivet kräver allt mer och de som har jobb, de jobbar mycket. Och i många fall så förutsätts det att man ska jobba över. Vilket naturligtvis går ut över privatlivet. Kärleksförhållande och karriär, går det att förena egentligen? Per är konsult och jobbar på Arthur Anderson Consulting. Hanna är IT-jurist på Telia. Båda är målmedvetna och tycker att det är viktigt att satsa på karriären. Det blir mycket övertid och jobb på kvällar och helger. Jobbet, klart, det är ju viktigt. Det kommer ju i princip i första hand. Det tar ju så mycket tid, så det blir ju i första hand. Men sen, vadå, vi försöker väl satsa mycket på förhållandet också. Mm, kärleken. Kärleken efter jobbet. Lennart är kiropraktor. Han har nyligen öppnat praktik och för att få det gå runt jobbar han extra som dörrvakt och har en halvtidstjänst på Securitas. Han jobbar i snitt 80 timmar i veckan och är bara ledig en enda helg i månaden. Lennart är singel och för honom är det ett medvetet val att inte ha ett förhållande just nu. Den tiden man jobbar, yrkeslivet är ganska lång. Om man då offrar några år på som är jobbiga för att man vill bli någonting, man har ett mål som man är fokuserad på, så tycker jag att det är värt att man under några års tid får jobba väldigt mycket. Kan man säga att du är gift med ditt jobb? Ja, det är där jag tillbringar mest tid. Så att, hur man sätter in för aspekt är gift, men det är det som upptar mest tid för mig just nu. Som kan uppstå när båda satsar på karriären är att man börjar tävla om vems jobb som är viktigast och vem som är mest framgångsrik. Kan ni någon gång känna konkurrens er emellan? Ja, lite grann. Väldigt lite. Speciellt blir det väldigt lite eftersom vi är i olika branscher. Hade vi varit i samma bransch, då hade det nog varit ganska mycket konkurrenskänsla. Mm, det tror jag också. Jag är glad att Per inte är jurist och inne i samma... Jag tror det känns jobbigt faktiskt. Figge och Tova är båda skådespelare. De är gifta och har sonen Arvid. Båda frilansar och ibland jobbar de tillsammans och ibland på varsitt håll. Fördelen med det är ju att man har ju förståelse, för det är ett ganska speciellt jobb ändå. Och det blir intensiva perioder inför premiärer eller... under en filminspelning. Jag vet ju vad Tova går igenom, så att säga. Och, det är ju, och jag känner att Tova förstår vad jag gör när jag går igenom. Och det är ju en trygghet. Nackdelen för oss kan ju vara om man har barn och så. Och man jobbar båda på teater och spelar på kvällar. Det kan ju vara liksom rätt jobbigt tidsmässigt att få ihop det. Liksom pussla rent praktiskt. Så det är väl det som är nästan enda nackdelen som jag får på. Ja, sen perioder då jag har varit arbetslös och telefonen bara ringer till Tova, då kan man ju känna sig. Det vore skönt om hon hade något annat jobb. Man pratar med de här... Man känner så här, dumma dig. Nu ringer de här liksom, rollsättarna från tv och säger, ja, hej, det är jag. Så, ja, Tova, ja visst, hon är hemma. Så, ja. Men ja, det har inte varit så mycket av det ändå, tycker jag. Break it, break another little bit of-
Lennart har nyligen haft ett förhållande. Men det sprack efter 4 år, delvis på grund av de konflikter som uppstod eftersom man jobbade så mycket. Man missar mycket hemma och det är sån kommunikation som alltid är ett förhållande. Det är väldigt bristfällig då. Man har inte den tiden att tillbringa tillsammans och man kan prata om småsaker. Om man inte kan prata om det i tid kanske så växer småsaker till att bli stora saker innan man börjar att ta tag i det och reda ut. De vanligaste konflikterna när båda jobbar mycket handlar förstås om tidsbrist. Om vem som ska göra vad. Disken, tvätten och allt det andra. Många i min bransch, där har killarna där tror jag har... De jobbar så mycket och har barn så att jag antar att de har någon slags backup hemma som hjälper dem. Alltså det är så som det har varit för liksom... För många män, alltså karriärsinriktade män i alla tider, de har alltid haft och fortfarande det. De har liksom en fru som är hemma och pular med det praktiska. För det tar ju fan, har man barn och familj och hela den här prylen, det tar ju liksom rätt mycket tid. Klart att det är skönt, skulle varit bättre för karriären om man har någon som är hemma och sköter allt det. Och så man kommer hem och så får man stå middag på bordet och sådär. Det är klart att det skulle förenkla. Men det skulle ju inte vara, det skulle bli rätt mycket tråkigare. Och vad skulle det vara för människa liksom? Och skulle man vilja vara tillsammans med den människan? Sådär. Volare, oh, cantare, oh. Hur ska man då göra för att få ett förhållande där båda satsar på jobb och karriär att funka? Finns det några knep? Nej, men för att vardagen och flyta tillsammans. Försöka äta mat tillsammans då och då. Eller några mackor bara. Bara träffas och lite mat. Mm. För annars blir det så väldigt splittrat om man kommer hem och tar en macka. Sen kommer Per hem 20 minuter senare och tar en macka. Då blir det ingenting gemensamt. Där man åtminstone kan höras av och stämma av kanske att man käkar något ihop. Och bestämmer om man ska göra någonting. Träna eller någonting ihop. Sen försöker jag att ha som motto att köpa blommor en gång i månaden. Bara för att skapa mer värde i förhållandet. Mm. Om man har ett förhållande och man har varit tillsammans ganska länge, då har det en tendens att liksom bli lite underordnat. Att karriären är man hela tiden medveten om och inriktad på. Man vet hela tiden vad nästa steg där ser ut. Men, och det tar ju tid och kraft. Men alltså att låta och att förstå att förhållandet också måste få ta tid och kraft. Att man liksom inte slutar prata med varandra och att man liksom... anstränger sig, för det är liksom ett jobb också. Efter plugget har fått några råd. Det går inte att maxa överallt. Man måste försöka balansera. Lagom mycket kärlek och lagom mycket karriär. Ta hjälp. Och det är vare sig det rör sig om ekonomisk rådgivning eller att be svärmor julstäda. Håll löften till din partner. De är minst lika viktiga som löftena till chefen. Det är inte lätt att jobba och samtidigt hinna med kärleken. Men om man dessutom ska plugga också så är det verkligen svårt. Det vet Kristina. Hon är nygift, jobbar som informatör på polisen och på kvällarna läser hon informationsvetenskap på IHM. Fördelen, så som jag ser det, det är ju att du kan direkt använda det du har lärt dig. Åtminstone om du jobbar inom det område som du håller på att läsa. Och sen att du lever inte i den lilla skolvärlden. Utan du har hela din förankring till arbetslivet. Och med det umgänge du har där och sen så har ett annat umgänge på kvällarna. Det ger mer. Och jag känner att det också bidrar till att man utvecklats mycket, mycket snabbare än om man bara hade läst. Eller om man bara hade arbetat. Alla kurser på IHM är fortbildningar. Du måste ha jobbat minst 3 år för att få börja där. Vad uppnår du med att gå den här utbildningen? Förhoppningsvis bättre förutsättningar att hitta ett bättre jobb. På Arbetsförmedlingen Ekonomi i Stockholm säger man att arbetsgivare ofta frågar efter folk med utbildning från IHM och andra fortbildningar. De är en bra merit. Nackdelen är bara att de är så dyra. På IHM kostar varje termin mer än 30 000 kronor och dessutom måste du köpa kurslitteratur.
Du är inte heller berättigad till studielån. Men Kristina behöver inte betala själv. Det gör hennes arbetsgivare på polisen. Det var 2 kvällar i veckan. Plus att man har haft cirka 15 timmar hemma som man behövde läsa. Man har inte haft något socialt liv. Det kan jag snabbt konstatera. Men man har prioriterat, det är så. Man har vetat att det här är under 2 år. Om man har familj så bör man definitivt förankra det hemma. Att den personen verkligen förstår att nu kommer inte du vara hemma speciellt mycket. Helgerna kommer att gå åt skola och projektarbete och vad det nu är. Och att man verkligen känner det så att det inte blir en konflikt hemma också. Hon kommer att lyckas, jag ser resultaten och det för hennes glädje alltså. Ja, det kan jag säga bara detta. Det har varit ganska tufft alltså. Andra företag som ger bra fortbildningskurser är Företagsekonomiska institutet och IHR. Ring din arbetsförmedling och fråga vilka som är mest eftertraktade och finns där du bor. Och framförallt, försök få din arbetsgivare att betala kursen. Vad har du längtat mest efter att göra? Vad har tid till att göra? Ingenting. Att bara sitta hemma, se en bra film på tv och känna att jag har inte ens dåligt samvete. Jag behöver inte ha dåligt samvete för det jag sitter och gör. Och sen semester, riktig solsemester. Det har vi pratat om vid jul här. Får se vad det blir. Precis efter skolan, allting är klart, man kan verkligen koppla av. Då hoppas jag att det blir en solsemester någonstans, mitt i julen. Har du satt en gummipackning på den här motorn? Ja. Då har du dragit upp hela klabben på 5 minuter. 5 minuter istället för 2 dagar, jag menar, det är fan, det är tusentals spänn. Ja, visst. I arbete, vet du. Ja, jag hade kunnat stoppa här, vet du. Om man tillverkar dem där. Göra dem där? Ja. Du vet, i Asien. Där har ju gummiodlingar överallt. Ja, kan det kosta 50 öre, va? Säg 30 öre. Så säljer de där rackarna, vet du. Säg att du säljer 100 000 i Sverige. Det är business. Så går du på export. Ja, så går det på export, vet du. Ja. Säljer för dubbla priser, har du 250 000 spänn. Hur många är det inte som går och drömmer om det där klippet, den där smarta idén ingen annan har tänkt på? Det där som gör att man kan rulla in storkovan utan att göra så mycket själv. Ja, för många så blir det inte mer en snack, men vissa gör ju faktiskt slag i saken och det blir något. What a day for a daydream. What a day for a daydreaming boy. And I'm lost in a daydream. Vad har du för smart idé? Jag tycker att om man är arbetslös ska ge sig ut och sälja kantareller, för de går skitbra just nu. Är det en framtidsbransch, kantarellerna? Ja, absolut. De är skitfina alltså. Jag tänkte lite grann på det här med vitlökspressar. Det är otroligt irriterande när det fastnar med vitlöken i själva pressen. Så att jag har kommit på ett sätt som man kan lösa det, så man får loss all vitlök utan att behöva diska eller någonting. Helt perfekt. Det är hemligt. Ja, jag kan tyvärr inte gå in på några detaljer då, men jag har ju lite ritningar hemma och sådär, så att ska jag ta och patentera det först, så sen så kommer det bli bra. Någon slags affärsidé har nog de flesta haft. Men vad är en bra idé och vad är ren fantasi? Ja, det är det som är Fredrik Langborgs jobb att fundera över. Vilka branscher eller vilken bransch tror du är framtidens lilla högoddsare? En intressant bransch, det är ju 40-talisterna som kommer bli pensionärer inom ett antal år. Som har pengar, de är aktiva, de kommer leva länge. Och att tillfredsställa dem med det de behöver av resor, underhållning, njutning och service, olika produkter, det tror jag kommer vara en intressant bransch. Servicebransch alltså? Mm. Ren service. Och titta på vad är det vår föräldrageneration behöver. Vad är det de inte redan har? Ett koncept tror jag kommer vara framtiden, att hitta olika intressanta koncept. Och ett intressant exempel är de här busskurerna som har reklamskyltar. Så det är ett franskt företag som ger de här busskurerna till kommunerna mot att det här företaget får sälja reklamplatser på busskurerna. Så det är ett sätt att tjäna pengar, att ge bort en produkt men tjäna pengar på en annan sak. Och jag tror det är precis samma sak när man driver ett företag som många som har ett jobb. Att de testar ett jobb först och så tänker, ja, nej, det här var inte riktigt det jag ville, men jag fick en ny idé. Så tar man ett nytt jobb
Och så håller det på så man testar flera olika jobb. Och så tror jag att det är när man driver sitt företag. Att man har en idé och så utvecklas det till en annan idé. Och så går det vidare och vidare. Utefter vad som händer när man driver sitt företag. Till slut så hittar man den försvunna diamanten. Sen hittar man den försvunna diamanten och då är man lycklig. När man väl beslutat sig för att ta steget och pröva sin mästarplan så kan man få information och kontakter från en rad organisationer och företag som sysslar med att hjälpa folk att komma igång. De flesta som kommer har redan en bra idé eller en relativt väldefinierad idé, och det är också det krav som vi har. Sen är det klart att man ska vara helt klar med idén, för då är det ingen idé och då har inte vi kanske så mycket att hjälpa till med. Utan det är att man ska kunna skriva ner lite kort vad man har tänkt göra, vilka kunder man har tänkt jobba med och så vidare. Men sen hjälper vi ju till under den här, vi har ju två faser då som vi jobbar i. Med den här idéfasen som är första fasen, så hjälper vi till att utforma idén fram till den dag då man startar eget och verkligen kör igång sitt företag på allvar. Vi jobbar mest med idéer som kan startas i liten skala. Det vill säga när man inte tar några stora personliga risker. För att vi tror på det också, att det här med när man är ung och man kanske är mellan 20, 24, ja, 30 år någonting, så har man oftast inte de möjligheterna att man kan gå till banken och säga hej, jag vill låna 500 000, jag ska starta ett företag. Eller det krävs något av säkerhet. Och sen är det också att man startar ofta i enskild firma eller handelsbolag, och då tar man en väldigt stor personlig risk. Vi vet ju vart man ska vända sig till exempel när det gäller lånebiten och så vidare. Vi jobbar inte så jättemycket med lån, men vi vet ju vart man ska vända sig. Vi vet också vad skattemyndigheten har för regler, vilka typer av registreringar man behöver. Och vi har också de flesta blanketter som man behöver fylla i. Men så har de där, va? Så det går in i Asien. Ja. Där finns det ju pengar, va? Ja. Eller... pengar, det finns ju... Vet du, Rick? Alltså, turismen i Asien är ju helt otrolig. Där kan man ju tjäna turismpengar. Starta ett bolag här, vet du. Så börjar du sälja resor bara. Det så smäller man upp hotell, vet du. Vi kan ju bygga dem själva, vet du. Ja, ja. Då har vi hem vinsten helt och hållet. Och reklam. Ah. Reklam måste man göra också. Och det drar man in pengar på i sig. Fan. Du, det där lägger man upp på nätet. Ja, just det. Nätet är jävligt. Vi ska hemma, allting ska vara i ordning. Kaffet står där, godis, datorn och så sitter man där. Ja, jag sitter på biblioteket helst. Ibland hemma också på kvällen och sådär. Men helst inne, för att det blir mindre telefon och ja, stereo och tv och sådär. Jo, jag antecknar mycket det. Jag antecknar väldigt mycket ur texten. Det som är viktigt. Men det är väl allt. Om det är någonting som jag märker att det här är lite knöligt, så brukar jag gå tillbaka och liksom markera det. Och sen brukar jag skriva rent det på papper då. Och så ställa frågor till mig själv, frågeform och förklara mig själv skriftligt. För det tycker jag är enda sättet att det går in. Om man har en tenta så måste man plugga. Och det är bara att sätta sig och ta sig i kragen och plugga. Det här är Katarina. Hon pluggar statsvetenskap. Men det går inte särskilt bra. Hon har massor att läsa men kan inte förmå sig att öppna en bok. Okej? Jag har lärt mig att man ska bara öppna boken. Det funkar inte bara att bestämma i förväg. Man ska börja med det och det. Man ska öppna boken och börja någonstans så att man kommer igång. Sen när man väl har kommit igång, då funkar det. Det brukar funka i alla fall. För mig i alla fall. Jag gör upp ett schema. Där ett generöst schema helt enkelt. Med tider. Som jag sätter upp för mig själv, går iväg till bibliotek och läser. Där planerar jag in allt. Läsning, lunch, fika etc. Man koncentrerar sig korta stunder och bestämmer sig för att man ska läsa till exempel ett kapitel eller en halvtimme eller en timme. Så att man inte har det där att man har hela dagen på sig. Att det är oändligt tid och det är oändligt mycket man ska göra. Katarina följer sitt schema och pluggar duktigt. Men det känns ändå inte som det går in. Det känns inget kul helt enkelt.
Men plötsligt... Och då kan man tänka på ändå att ja, det här ska jag lära mig för att jag ska bli det och det. Va? Så att man har ett sånt där jättestort långtidsmål. Eller så kan man liksom tänka utifrån texten. Så man, hur i hela friden kan den här människan tycka så? Så att man blir lite upprörd och börjar ifrågasätta och så. Då skapa frågor på det viset så att man motiverar sig. Ja, jag måste fatta vad du menar, idiot, författar... Ucko. Ofta så läser man ju från perm till perm och tänker liksom inte på vad som är viktigt och hur man ska välja ut. Men jag tycker att man behöver lägga ner lite tid på att tänka efter vad det är som är viktigt. Vad tycker jag själv är viktigt? Ja. Man kan inte trycka in allting. Man måste göra något urval. Och det bästa är då att göra utifrån det man är intresserad av. Det är lätt att bli trött när man pluggar. Men Katarina, hon har lärt sig några knep. Äta hälsosamt kost. Sen sova då och då lite längre än 8 timmar. Om man vill vara pigg när man ska läsa så måste man alltså syresätta blodet. Det gör man ju genom att träna, springa eller cykla till biblioteket eller något sånt där. Så att man kommer igång ordentligt. Det är tenta imorgon. Katarina går på bio. Jag viskar min vän, kommer måste gå. Jag rör till mitt liv, du vet det var ändå. Det man gör då det är att man går ner stressnivå. Och då får man tillgång till allt man har i stora hjärnan. Om man däremot sitter och stressar hela kvällen och läser hela natten, då inser man liksom att det här kan jag inte, och det här kan jag inte, det här kan jag inte. Då stressar man upp sig, så då har man inte tillgång till någonting av det man har lärt sig. De andra killarna som vi ska träffa nu var små, drömde de om att starta ett band ihop. Och det gjorde de också. Idag kan de leva på sin musik. Och nu ska de få berätta för oss om hur de drog igång Casanovas och om drömmen om att starta ett eget dansband. Den här glädjen som vi har gjort med dansband. Vi har ju stått och spelat, vi har spelat på fritidsgården och på Stora torget hemma. Va? Men då står folk och hänger och pratar lite och så där. Va? Men på en sån här dansrestaurang då är det så glad stämning. Va? Dansmusik i dagens läge är ju inte bara dansmusik, utan det är ju lite mer show utövert från våran sida, Casanovas. Idag är Casanovas kungar på den svenska dansbandscenen. För bara några veckor sedan vann de första pris i dansbands-SM. En seger som beräknas vara värd ungefär 1 miljon kronor i bokningar och skivkontrakt. Men det hela började för länge, länge sedan. Ja, vi började ju under ett annat namn först och främst. För 9 år sedan tror jag. Hur gamla var ni då? Ja, 13, 14 år ungefär. 12, 13 tror jag till och med. Och då började med 50-tals rock and roll började vi spela. Men sen gled vi över lite mer och mer. Vi fick någon spelning där vi skulle... De frågade om vi kunde spela lite dansmusik och så. Och ja, vi testade, tänkte jag. Så drog vi in några av de gamla klassiker, gråt inga tårar-varianten här och så. Hjärtligt välkomna upp. Vi fortsätter med Blundar och önskar. Varsågod. Vi har ju haft vanliga jobb allihop med och haft det vid sidan om lite och sådär. Men jag hade väl rätt bra. Jag jobbade på en fritidsgård då. Va? Då var det mycket med musik och så. Men de andra killarna, de har ju stått på fabriker och grejer och riktigt vanligt. Blundar och önskar att du var här hos mig. För att du har hand och viskar ett mitt namn.
Först fick de låna instrument från sin fritidsgård. Och istället för en riktig egen manager hade de en artistförmedlare som hjälpte dem att fixa spelningar. Artistförmedlare kan man hitta i telefonkatalogen. Men det var fortfarande ingen som ville ge ut deras skiva och båda de första singlarna fick de bekosta själva. När vi började köra på heltid, det var ju 96, va? Och då har du liksom, det är ju svacker och bussen går sönder och lån på grejer och sånt där man inte, men det är ju bara att slita sig, det går ju alltid att lösa på något vis. Det är nu som först som vi tycker att nu börjar vi få lite balans och man får ett par kronor över i månaden också. Vad får ni för en sån här kväll? Ja, det ligger ju mellan 10 och 15, 15 kan man säga. Och nu ska Casanovas få spela med Loket i Bingolotto. De diskuterar skivkontrakt med Bert Karlsson och de har blivit hyllade av kommunalrådet i sin hemstad Vadstena. Ändå finns det ett stort problem för Casanovas. Deras fans kommer inte att orka dansa lika länge som Casanovas vill hålla på. De som dansar kanske nu då till oss i 50-60-årsåldern, de försvinner ju så småningom. Vi vill ju leva kvar så länge som möjligt. Vi har ju räknat att hålla på med det här i 30 år eller något i alla fall, va? Tills vi inte orkar längre, för att det är ganska slitigt också. Men att vi vill ju få ut den yngre publiken också naturligtvis, va? Blandat med de äldre. Vi har inte gått någon musikskola ens. Vi har gått på lite sånglektioner och sånt där. Men inte mycket. Ja, det är bara att åka ut och visa sig. Visa upp sig mycket gratis får man göra. Tror du att det är lättare att jobba som heltidsmusiker, som dansbandsmusiker, än om man spelar ett rockband? Ja, det är nog lättare att kanske komma igång om man säger så. Men dansmusiken är ingen lek heller, utan man måste satsa stenhårt och seriöst på det. Alltså, det är ingen lek om man säger så. Om man ska förverkliga en sån här dröm som vi har gjort med att starta ett dansband om man säger så, eller ett band överhuvudtaget, men framförallt dansband som vi håller på med, så det viktigaste är ödmjukhet. Det får vi alltid höra från våra gubbar runt omkring som hjälper oss. Och som jag sa förut, att man måste sätta upp mål hela tiden. Man får aldrig ge sig, man får inte nöja sig med saker och ting, va? Där man sätter upp mål hela tiden. Och sen att det viktigaste av allt i alla musikstilar, det spelar ingen roll, som överlag, det är ju att spelglädjen, den måste man ha liksom. Annars så kommer man ingen vart. I nästa veckas Efterplugget tar vi upp den nya framtidsbranschen vården. Vi har träffat karriärsugna systrar och prövat välgörande urter. Vill du bli lycklig en natt? Skaffa dig en älskare. Vill du bli lycklig ett år? Gift dig. Vill du bli lycklig ett helt liv? Odla en trädgård. Det gör Myra. Hon är trädgårdsmästare. Tack till Arbetsförmedlingen, KK-stiftelsen.